Hostia. Alex, ¿eh? Ay, ay, ay. Alex. Ali onda. Sam vukao ovdje, on je bio krenuo, vidi sad. Ajme ga dođe, čekaj. Onda sad ćemo naoći. Kako ide tamo, ali? Evo onda već sam izvukao tamo. Možda osjeća? Ja. Evo ga nosi. Spunio gudi se. Hareksa, hareksa. Jajamän, jajamän. Duktig Rex, duktig. Ja, kom hit, Rex. Kom hit, kom. Ja. Kom, kom här, kom här. Ja, ja. Kom Rex, hit med den. Kom, ja. Ja, det är bra Rex. Kom här, kom här. Ja, hit med den. Kom här. Kom hit, Rex. Ja, vi tar. Ja. Ja, det är bra, det är bra. Släpp den. Släpp, släpp. Ja, duktig, duktig, duktig. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Super godin. Ja. Det dosta ju treba godin, va? Tode, tode, Riks. Ja, ja, ja. Ja, tode, tode. Aha. Tode, tode. Ja, ja. Aha.